Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga Max med mig, Max Persson. Idag 4 stycken frågor, vi drar med en gång. Dags att snacka lite distans eller lite slaglängd och allt vad det är. Det är mycket frågor kring det just nu sen USGA kom ut med sin distance report och vi kommer besöka det. Vi kommer prata om en hel del annat också. Vi kör igång med fråga nummer 1. Fråga 1, en lite nerbantad version av den. Marks distance report, vad tror du blir av den? För er som har missat det så kom USGA och var det PGA Tour ut med en distance report, alltså de visade hur slaglängder och så vidare har utvecklats under de senaste åren, vilket är ganska intressant. Och vill man läsa hela den eller vill man läsa kring den så rekommenderar jag Golfworks bland annat har en bra summering av det. Jag tror också USGA har en egen och golf.com tror jag har läst ett ställe på. Men vad den stora frågan tycker jag borde vara just det här. Okej, vad använder vi den till? Vad använder vi informationen som har kommit fram? För vi vet att det pratas väldigt mycket om just att bollen går för långt eller spelarna slår för långt eller vad det nu må vara. Och jag vet ärligt talat inte vad vi ska se att det blir av den. Det finns ju naturligtvis en del personer och spelare ansvariga inom golfvärlden som anser att det börjar bli lite för långt. Men samtidigt så vet inte jag, i min värld, jag ska säga så här, utveckling av slaglängd för mig i det yrket jag har, för om vi pratar proffs, är för mig helt naturligt. Vi blir bättre på teknik, vi förstår bättre varifrån all kraft kommer, vi får bättre utrustning, spelarna tränar mer fys, de har kroppar som är mer anpassade för att slå en golfboll så långt som möjligt. De tränar också för att slå en golfboll så långt som möjligt, de tränar inte bara rent generellt. Och egentligen blir proffsen bättre, de lägger ner mer träning, de får helt andra förutsättningar. Så att oavsett vilken idrott vi egentligen tittar på, om det är golf, om det är skidåkning, om det är simning, om det är löpning, om det är fotboll, så räknar vi ju ändå med att om jag om 10 år, eller om jag fortsätter utveckla mig under 10 år, så kommer jag ju bli bättre, jag kommer bli snabbare, jag kommer bli mer effektiv på att dribbla i någon sport, alltså jag kommer göra, kanske forward göra fler mål, en målvakt har fler räddningar, en skidåkare åker fortare, alltså det är en naturlig utveckling att se, tycker jag. Att proffsen slår längre idag än vad de gjorde för 10 år sedan är ju inget annat än en tydlig utveckling av sporten. Det tycker inte jag är något konstigt, det tycker inte jag är någonting vi borde titta ner på något sätt, utan för mig är det vi har blivit bättre. Sen kan man se på naturligtvis det här med amatörer, alltså vi hobbygolfare, hur mycket bättre blir vi? Ja, men det är en helt annan fråga om hur mycket tid lägger vi ner, hur mycket möjlighet har vi? Där ska vi inte heller, tycker jag, jämföra oss med proffsen, för det är samma sak där. Om jag till exempel skulle ställa mig ett skidspår, skulle inte tro att jag kan slå någon av de här absolut bästa herrarna på längdskidor bara för, eller att jag borde kunna åka lika fort bara för att jag också har längdskidor, eller om jag har samma märken eller vad det nu må vara. Så att för mig är den här säger inte särskilt mycket för mig, eller säger inte särskilt mycket, jag tycker den säger det som man borde förvänta sig, så ska jag säga, av utveckling. Att helt enkelt spelarna har blivit bättre på det de behöver, vi vet att slaglängd är viktigt och det är också något som de har använt för att bli ännu bättre. Vad vi sen kan göra med till exempel, eller det jag hellre skulle vilja titta på än att titta på att utrustning eller begränsa någonting annat, det är faktiskt att göra golfbanorna svårare. Gör dem inte längre, gör dem mer straffande för att missa. Gör det mer intressant att vara väldigt, väldigt precis än att slå så långt som möjligt och slå en wedge från ruffen lika gärna som att slå en järnsjua från fairway. Så att jag är mer inne på det här, jag tycker det vore ett intressant steg att ta, för vi har sett Medier som har ruskigt tuff ruff och där få spelarna det väldigt, väldigt jobbigt. Och kanske det är vägen att gå. Jag tror det skulle vara mer intressant än att se spelare som slår kortare, alternativt se banor som blir galet långa. Jag tänkte när de kommer upp till 8000 yards, då börjar det bara bli larvigt. Fråga 2, jag har fått en hel del frågor kring Alex Norens pre-shot-rutin och vad jag tycker om det. Det tycker jag är en ganska intressant fråga, eftersom Alex, jag tror han har, tack vare hur han har gått den senaste tiden, så har det kommit väldigt mycket videos på honom och mycket fokus har lagts vid hans pre-shot-rutin eller hans rutin innan han slår en golfboll. Och jag ska inte uttala mig om Alex rutin rent generellt eller rent precis så, eftersom jag har ingen aning om exakt varför han gör det. Jag har mina funderingar kring att han försöker ha en överdriven känsla av att klubban går vänster, att kroppen roterar.
och allt vad det nu må vara. Men det jag däremot vill komma in på, det är just det här att man kan till exempel titta på Alex, man kan titta på många andra golfspelare. Ricky Fowler är ju till exempel en jag kommer tänka på, jag vet inte ens om han gör det idag, men han har ju haft en väldigt tydlig pre-shot rutin som ser lite annorlunda ut mot vad man kanske ser annars. Men oftast, eller överlag, så är ju det här någonting som ska bygga en känsla. Det är oftast en överdriven känsla. Det är någonting som ska hjälpa spelarna att okej, det är det här jag strävar efter, det är det här jag strävar mot. Och det är också vad det är. Vi ska inte försöka ta den, analysera ner den till att är det så här eller så här eller så här. Utan många gånger kommer vi se en rörelse som de här spelarna behöver göra för att bygga en känsla för dem. Vad den känslan sen är, det vet säkert spelaren, det vet säkert spelarens coach, spelarens caddy och så vidare. Men vi kan egentligen bara gissa och tro vad det är vi skulle kanske kunna finna rimligt att okej, det kanske har med det här att göra. Men överlag, så oavsett vilken spelare det är vi pratar om, så kommer det finnas en väldigt bra anledning i grund och botten. Absolut. Men vad den är, det är någonting som inte vi som står utanför kan förstå om inte spelaren eller caddien eller coachen berättar just vad det är. Så en pre-shot rutin med överdriven känsla, det är också någonting som många golfare kan använda även på hobbynivå. Om det finns några delar som man tycker är viktiga att träna på, till exempel att få med kroppen, att inte flippa händerna. Så det finns så många olika sätt man kan göra det på liknande, för att få liknande resultat. Och det fyller verkligen en funktion, det är det viktigaste att komma ihåg. Tredje frågan, Max nya spelsättet med nettopar plus 3. Vad tror du om det? Det här är en nyhet som kommer med det nya handikappsystemet 2020, vilket jag pratade lite grann om i podden med Johan för ett par veckor sedan. Och jag tycker det är väldigt, väldigt intressant. Vad det innebär är att man har ett nettopar. Alltså om jag till exempel har 0 i handikapp, då har ju mitt nettopar banans par. Har jag 18, men då är mitt nettopar en bogey. Har jag 36, men då är mitt nettopar en dubbelbogey. Och så vidare. Och nu kommer det ett nytt spelsystem, där man, eller snarare tävlingssätt, eller spelsätt, där man har, istället för att ha par på hålet plus 5, så har man nettopar plus 3. Vad det här innebär är ju till exempel för mer höghandikappade spelare så är det praktiskt taget ingen skillnad. Det kommer troligtvis vara par plus 5 för deras skull. Men för spelare med lägre handikapp så är det en väldigt stor skillnad, skulle jag säga. Det vill säga att till exempel för mig som spelar på nettopar på de flesta hålen är liksom mitt, eller förlåt, banans par är mitt nettopar. Så i värsta fall skulle jag ha en riktigt, riktigt tuff runda eller en riktigt, riktigt tufft hål, så har jag en trippelbogey som absolut värst i den spelformen. Vilket innebär att okej, jag har tappat 3 slag, vilket är väldigt, väldigt straffande för spelare med en lägre handikapp. Men det är en väldigt skillnad att tappa 3 slag mot att tappa 5 slag på ett hål. Och där tror jag vi kommer se en väldigt stor förändring. Jag tror vi kommer kunna se en stor förbättring av den här typen av spel för spelare med längre handikapp. Och jag tror att det blir lättare att ha en jämnare tävling mellan spelare från 54 ner till 0 i handikapp, för att det blir mer, det blir snällare för speciellt de med lägre handikapp, utan att det blir mer elakt för de med högre handikapp. Så att jag tycker att det här är en jättebra idé, och jag ser verkligen fram emot att det här implementeras, och kanske till och med borde implementeras så snart som bara möjligt. För jag ser också en extrem möjlighet i att snabba upp spelet lite grann, tack vare att istället för att slå 9 slag på en par 4 så kanske man slår 7 och sen plockar man upp bollen, och man kanske inte behöver kämpa lika mycket. Slår man bort 2 bollar från 10, men då vet man att det är risken att jag tar mig hål på nettopar plus 3, den är inte så stor, och så vidare och så vidare. Så jag ser en väldigt stor möjlighet och en positiv del i att spelare med lite lägre handikapp fortfarande kan vara med i handikapp-tävlingar på ett bättre sätt och känna att de kanske har lite bättre chans att inte straffas lika hårt som jag vet att många golfare tycker att de gör idag. Samtidigt som vi kan öka spelhastigheten eller snabba på spelet lite grann, vilket vi vet idag är ett väldigt stort problem. Så jag tycker det låter som en väldigt bra idé, jag ser fram emot att se vad det gör för skillnad i framtiden. Fjärde frågan och sista frågan för idag, en återkoppling till den första frågan också vi svarade på, och det är: Max, tycker du att de ska dra ner bollens längd? Jag tror det är någon som har missat att de idag pratar om att förkortas hur långt bollen får gå med upp till 20%. Och jag la upp en liten infografik om det här från MXPGolf.se, tror jag det var, på sociala medier nyligen, bara för att inse, eller vara extra tydlig med hur mycket 20% faktiskt är. Alltså 20% är, alltså, ni förstår det är 20 meter på 100 meter. Och det skulle inte bara påverka våran driver, utan det skulle påverka alla slag. För mig, med det jag jobbar med och med det jag ser, så skulle jag säga att jag tycker inte att det är en bra väg att gå. Absolut inte för hobbygolfare, men jag tror inte heller att det är en bra väg att gå för sporten golf. Och det jag menar med det är just vad jag var igenom fråga nummer 1. För mig är det naturligt att en golfare, eller ett proffs, blir mer och mer effektiv, svingar bättre och bättre och bättre och bättre, svingar mer effektivt, svingar mer kraftfullt, slår längre. Det är liksom för mig inget konstigt, precis som det som sagt i alla andra idrotter, inte något konstigt att en skidåkare blir snabbare eller en fotbollsspelare blir bättre eller vad det nu må vara. Och jag tycker att det kan ge en väldigt
vad ska man säga, tycker att det blir ett steg tillbaka att förhindra hur långt bollen faktiskt kan gå, eller förhindra att bollen inte ska gå lika långt på ett eller annat sätt. Det behöver ju inte vara bollen, det kan vara någonting annat, men i vilket fall som helst tycker jag att det blir lite, jag tror att vi kan ta bort mycket av det roliga i golfen om vi gör det här. Alltså, och då jag menar då det är att det roliga med att titta på golf, både damer och herrar, om de helt plötsligt börjar slå ännu kortare. För det är fortfarande häftigt att se någon slå en boll 300 yards. Ja, hur många gånger man än ser det så är det fortfarande väldigt, väldigt häftigt att se igen. Och det finns ju väldigt få, alltså vi har de här Dustin Johnson, vi har Justin Thomas och de här killarna som verkligen slår bollen väldigt, väldigt, väldigt långt. Men så enkelt är det bara, de kommer vi ha kvar. De kommer ju fortfarande vara de som slår längst. Även om de tappar 20% så kommer alla golfare tappa 20%. Så vilka är det som kommer straffas mest? Ja, men det är ju de som inte slår lika långt som Justin Thomas eller Dustin Johnson. Dustin Johnson och Justin Thomas kommer fortfarande vara allra längst fram. De kommer fortfarande ha kortare klubbor än de som är mitt i fältet, in på grinerna och så vidare. Så det är någonting annat som behöver göras, tycker jag. Och som sagt, vad jag sa i frågan är att appliceras även här. I min värld kan det vara mer hinder, det kan vara tuffare ruff, det kan vara alla de här delarna för att på något sätt försöka straffa mer att missa fairway så det inte blir lika mycket bombande och bara ta i allt vi orkar och slå bollen så långt som möjligt för att helt enkelt försöka få in precisionen lite mer. Jag ser hellre någon som kan slå riktigt långt och med precision för att vara imponerad av dem än att de bara ska slå så långt som möjligt och man försöker behindra det genom att förändra utrustningen. Så jag tycker inte att vi ska påverka bollen någonting. Skulle den påverkas endast för proffsen, absolut inte för oss vanliga dödliga golfare. Men samtidigt så tycker jag att om vi påverkar bollen för proffsen till exempel, då blir det tråkigt att titta på. Det kommer fortfarande vara de killarna som är väldigt duktiga, eller förlåt, de som slår väldigt, väldigt långt. De killarna och tjejerna slår väldigt, väldigt långt. De kommer fortfarande ha en fördel. Oavsett om hur kort bollen kommer gå så kommer den gå kortare för alla. Inte bara Dustin Johnson, inte bara Justin Thomas och så vidare. Så att, jag tycker inte att det är en bra idé. Jag hoppas att vi kan lösa det på några andra sätt. Men jag förstår att någonting behöver göras. Det förstår jag absolut. 4 frågor, 4 svar. Tack så mycket för er som har skickat in frågor den här gången. Tycker du om det jag gör här på MXPGolf.se rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar inte jag gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.